möter Kungsbacka på lördag. Vad tror du om kvartsfinalen? Jo, det blir väl kul. Det är bra lag, men ja, vi har bra chanser att gå vidare, tror jag. Och din egen form, hur känns den för tillfället? Rätt bra tycker jag. Jag jobbar på. Kungsbacka, hur väl känner du till det laget? Jo, jag känner väl igen de flesta namnen. Jag har mött en del av dem, tror jag. Ja. Tror du det slutar? Hoppas vi tar hem det. Men ja, man vet aldrig. Lycka till. Tack så mycket.